Hej, har du alltid velat podda eller tror du att du är nästa superpoddare? Kanske har du en kompis som du alltid har världens bästa samtal med eller kan du väldigt mycket om något specifikt ämne? Vad det än är så går det helt säkert att podda om det. Så kom på poddlabbet på Kulturkarnevalen. Vi ses i november.